Hej och välkomna till aktiedagen i Göteborg den 8 november. Jag heter Gunnar Wrede och är den som ska leda en liten utfrågning efter presentationen av detta bolag som heter Redwood Pharma representeras av vd Martin Wideus. Välkommen. Jag lämnar ordet direkt. Mm, super. Idag vill jag presentera lite uppdateringar om våra två program inom Torra ögon, RP RP501 och RP101. Jag kommer att berätta lite grann om marknaden, lite grann om patologin runt omkring torrögon, våra två behandlingar mot torrögon, RP501 och RP101, våra mål och lite information om den pågående idag som är igång Redwood Pharma utvecklar nästa generations mot torra ögon med hjälp av vår Intelliel-plattform. RP501 är vår medicintekniska produkt som ska behandla mild till moderat torra ögon, framförallt i både män och kvinnor. en stor patientpopulation. Sen har vi RP101. Det är en läkemedelskandidat baserad på östrogen i kombination med Intelliel som då ska handla moderat till svårt torra ögon i framförallt den största eh, patientgruppen kvinnor efter klimakteriet. Vi har en exklusiv licens för eh, applikationer av Intelliel inom oftalmologi. och är en patenterad formulering, en unik formulering som eh, består av polymerer och vatten som då kan hjälpa behandla torra ögon samt leverera aktiva substanser till framsidan av ögat. Bolaget har en ledning och en styrelse som består av erfarna experter inom klinisk utveckling, både inom läkemedelsindustrin och inom medicintekniska områden. Så klinisk utveckling och affärsutveckling, kommersialisering av produkter, är vår styrka. Vi har den stora fördelen idag att vi befinner oss in, i en uh, marknad där det finns en stor efterfråga för mediciner. Om man tittar och på de senaste 20 åren så ser man att efterfrågan för nya mediciner har ökat ganska kraftigt. Och, och investeringar i nya substanser, nya läkemedel pågår. Uh, stora läkemedelsbolag oftast vänder sig till små bolag som vår. Uh, där uh, vi, vi kan ha spännande innovativa lösningar som hjälper dem att ta fram nya läkemedel ut på marknaden. Och den, uh, uh, den investering som ska uh, göras nu uh, inom det här området är ungefär 200 miljarder dollar i 2020. Om vi inte vet om ögonområdet, det är ett väldigt intressant område, nya produkter utvecklas, uh, den totala marknaden värderas till ungefär 6 miljarder dollar i 2020 och den växer kontinuerligt. Det finns ju fyra sjukdomsområden som dominerar här. Det är torra ögon, dry eye, gula fläcken, AMD, glaukom och sen också bakteriell konjunktur. Vi ser en växande marknad på grund av en kännedom av olika sjukdomar och Uh, att det är en allmän kännedom av lösningar som finns ute på marknaden. För ni som inte vet om torrögon, det är en stor marknad. Ungefär 50 miljoner patienter drabbas av torrögon både i USA och Europa. Och av dem, ungefär hälften eller mer än hälften, går till en oftalolog för att uh, söka en lösning här. Och om vi tittar på de olika kategorier av lösningar idag, om vi tittar på den här tabellen här till vänster, så ser vi förstahandsterapier i så kallade artificial tears, alltså tårersättningsmedel som man kan köpa på apoteket. Och den ska växa från 2,3 miljarder dollar i 2019 fram till 2,9 under 2030. Och sen har man andrahandsterapier som också ska växa kraftigt. Och vi, våra två program kommer att placeras i de här första och terapiområden. Torra ögon är en marknad med många olika lösningar idag, men det finns fortfarande ett väldigt stort behov av nya sätt att behandla sjukdomen. Det finns många olika orsaker till torra ögon och det kan, idag så finns det inte en, en enkel lösning för patienterna. Oftast så vänder de till alltså förstahandsterapi eller first line therapy bestående av uh, tårsättningsmedel. Om de inte får tillräckligt med, med hjälp där så vänder de till andrahandsterapier som antiinflammatoriska läkemedel som Dexametason och sen även tredje hands terapier som psykosporin som då eh, leker med immunförsvaret. Så idag så finns det ett jättestort behov av eh, väldigt eh, målinriktad terapi samt också förstahandsterapi som har bättre effekt och bättre bekvämlighet. Och Vi tror att våra två projekt RP501 och RP101 kommer att vara distinkta i och med att rent mekanistiskt och bevis, effektbevis kommer att differentiera våra produkter ute på marknaden. Lite grann om torra och, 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 och patologin och hur själva sjukdomen uppstår. Till vänster vi pratar vi om tårfilmen som är den viktiga Uh, fysiologiska barriären på framsidan av ögat. Den behövs för att skydda ögat, hålla uh, med, mjuka med vävnader och den ska vara tillräckligt uh, lös så att den kan då täcka uh, olika delar av hornhinnan. Den ska inte störa vår syn, men den ska vara stabil och, och stanna kvar. Så att tårfilmen då inte dunstas bort. När den dunstas bort, det är där då vi får symptom, smärta, torrhetskänsla, främmande kroppskänsla och så vidare. Och det finns ungefär 3000 olika ämnen i tårfilmen, joner, enzymer och så vidare, som hjälper att hålla vävnaden frisk. Och den måste ha varit tillräckligt lös så att den inte då stör själva ögonlocket när vi blinkar. Så vad är det som kan orsaka torra torr ögon? Ja, eh, framförallt vi kan då påverka tårfilmen. Eh, ju äldre vi, bli, vi blir, så ser vi att eh, tårfilmen eh, blir påverkad. Om vi befinner oss i en varm miljö, en torr miljö, så ser vi också problem. Och, eh, man kan också se, eh, framförallt i kvinnor efter klimakteriet, när vi går igenom hormonella förändringar, då att eh, tårfilmen förstörs. Det finns många olika eh, orsaker till att underminera kvaliteten och stabiliteten av tårfilmen. Och vi tror att vi har två väldigt bra projekt för att komma fram till att bli kommersiella terapier ute på marknaden. Och den första är RP501. Vi tror att det kommer att bli en eh, väldigt bra förstahands behandling mot torra ögon. Det här är en medicinteknisk produkt som inte har det regulatoriska krav som ett läkemedelsprojekt. Och Vad vi gjorde, vi såg i ett fas 2-program som vi körde att, att den här intelligen som är, är RP501 nu, kunde underminera eller minimera symptom och objektiva mätpunkter för framför allt kvinnor. Så vi tror att potentialen finns här att använda den här igen på framsidan av ögat så man har vatten på framsidan längre av ögat. Man kan då hämma inflammation och den utvecklingen av själva sjukdomen. Och vi tror vi kan då reducera, minimera antal installationer per dag. Och vi tror att den kommer att kunna då hjälpa en åldrande population Framförallt nu när vi använder mobiltelefoner och datorer så ser vi att torra ögon framkommer oftare. Så vi tror att vi har en jättestor potential med 501 att tillhandahålla eh, vatten och, och, och återställa själva tårfilmen i både främst män och kvinnor och reducera eh, symtom. Så vår fokus nu är att ta fram 501 fram till marknaden. Och den här produkten då tror vi kommer att skapa en ny kategori bland existerande produkter. Vi kommer att surfa på fördelarna av eh, tårersättningsmedel, som var den klassiska lösningen. Sen kom geler för att stanna kvar längre på framsidan av ögat. Vad vi gör, vi surfar då på de fördelarna av, av båda produkter som finns ute på marknaden. Vi, har, vi kan använda oss av den här till, tillgänglighet av, av tårersättningsmedel som är lätt att applicera, samt vi kan få den effekten från gelen som ligger kvar längre på framsidan av ögat. Så vi löser både effekt och, och tillför mer bekvämlighet för patienter. Idag så har vi en klinisk prövning pågående där vi då testar säkerhet, tolerabilitet och effekt i 60 män och kvinnor med och utan kontaktlinser och det här eh, utfallet av datan från den här prövningen kommer att användas i en ansökan för ett eller en godkännande av the eh, Nodified Body här i Europa. Och vi förväntar oss att ha resultat i första halvan av nästa år. Så Vår, vår ambition nu är ju att söka CE-märkning så fort som möjligt här i EU och lansera 501 och sedan söka Parallellt med det partnerskap som kan hjälpa att, um, att penetrera andra marknader. Så vi tror att RP501 kan bli utvecklat, testat och kommersialiserat snabbt och generera positiva kassaflöde för bolaget. Så Det var vår medicintekniska produkter. Nu kommer jag in på vår läkemedelskandidat RP101. Det är en innovativ lösning för moderat till svår kroniskt torra ögon. Det baseras på östrogen. Det är en lokal östrogen som man då applicerar till framsidan av ögat, tillfrisknar vävnaderna och sparkar igång produktion av tårvätska och minimerar symtom av torra ögon. Idag så finns det inga bra lösningar för kvinnor efter klimakteriet och vi tror att det här kommer att vara en av de första målenriktade eh, terapier mot eh, svår, moderat svårt torra ögon. Vi har genomfört en fas 2-prövning i Europa som visade säkerhet och effekt. Och det bygger på två tidigare försök, fas 2-försök i, i, i USA. Vi hade ju form förmånen i, i år egentligen att uh, få ett godkännande av vår fas 3-design för nästa fas med amerikanska FDA. USA representerar den största marknaden inom torra ögon i världen och att få FDAs godkännande av vår design var i, Toppen. Så vi ser potentialen är stor. Så att summera, vi såg väldigt fina effekt, fin effekt i både objektiva och subjektiva parametrar i vår fas 2-prövning. Vi tror egentligen att vi kan differentiera oss själva genom mekanism ute på marknaden och, och att ta hand om en väldigt fin, stor grupp av, av, av patienter. Så vi ser att det här är, är toppen för att gå vidare i i nästa klinisk fas. Vad tänker vi göra nu framöver? Våra, våra mål under de närmaste 60 12 månaderna är ju att genomföra allt regulatoriskt arbete för ett godkännande för 501. Det är vår primära fokus just nu. Avsluta vår klinisk prövning i Wien som pågår just nu. Skala upp produktion av 501 för global försäljning. Vi använder oss av Romelag nere i Schweiz som är en ledande tillverkare. Och sen när vi byter till 1.0 tänker vi att äh, gå ner, äh, jobba fram en väldigt detaljerad klinisk plan för nästa fas. Och där tycker vi också vi har äh, äh, en plattformen med potentialen, att vi kan utöka vårt portfölj, hitta partners, äh, andra företag med spännande projekt som kan, vi kan då ut, hjälpa dem utveckla nya produkter eller vi själva gör det. Så att vi har pågående diskussioner med olika grupper om eh, potentialen att ta de här produkterna vidare. Så, och vad har vi då eh, för mål i framöver, lite på sikt? Ja, det är att först att skaffa CE-märkning som vi tror är 2024. 20, det är vår förhoppning. Skicka in en ansökan nästa år och sen då Uh, licensiera, sälja, uh, hitta kollab uh, alltså kollaborativa partners för RP101. Och utveckla intervjuer med alla andra plattformar. Så vi har väldigt spännande milstolpar tycker vi framöver. Först med kliniska resultat nästa år, ska upp produktion av 501 så vi kan tillhandahålla en, en lansering i, i Europa uh, först och främst. Um, få den här uh, CE-märkning från Notified Bodies, förhoppningsvis under 2024, det är planen, och sen börja generera kassaflöde. Vi avslutar vår klinisk prövning idag, i, nu, alltså under eh, första halvåret nästa år. Och Vi tror egentligen att eh, den här datan som vi kommer att generera kommer att ligga till grund till ett godkännande. Och vi tror att 501 har väldigt stor potential eh, jämfört med konkurrensen. Vi tror en, en bra mekanism, en intressant mekanism. Vi tror att det kommer att äh, få plats i den här egenvårdsmarknaden äh, relativt till andra äh, produkter ute, på, ute där. Och Sen tänker vi att bygga en, en, en gedigen grund av klinisk data som kommer att hjälpa oss framöver med, med 501 överhuvudtaget. Så att utveckla, testa, kommersialisera och komma till, fram till positivt kassa, kassaflöde, det är ju central fokus just nu. Som jag sa tidigare, eller när jag började, så pågår det en emission just nu för att finansiera de här olika aktiviteterna. Vi tar in ungefär 33 miljoner kronor som är garanterade till 40 procent. Vi kommer att använda pengarna för att skaffa c märkning i Europa, skala upp produktion av 501 för försäljning och sedan utveckla fram en strategi för att lansera 501 i Europa och eh, i övriga länder i världen och sen täcka vissa rörelsekostnader. För er som, eh, som är ute och, och tittar på spännande investeringsobjekt, täckningsperioden pågår och den är, stänger nu nästa fredag, så vi eh, först vill bjuda in våra existerande eh, investerar i den här och eh, Vi tycker att vi har intressanta milstolpar framöver för att eh, ta det här eh, projektet till marknaden. Med det, stort tack. Tack så mycket, Martin. Eh, är det utmanande i dessa tider att genomföra en ny nyemission med tanke på finansmarknadens, aktiemarknadens läge? Ja, absolut. Menar, vi ser på andra projekt som är ute och letar efter pengar. Men jag tycker att vi har väldigt intressanta milstolpar framför oss som kan differentiera Redwood ute på marknaden. Och när vi ligger så pass nära kommersiell fas med 5.01, det blir ännu spännande. Så jag är väldigt positiv till det och tror att vi kan differentiera oss ute på kapitalmarknaden. Har ni några garanter i emissionen? Vi har ä, garanter i emissionen ä, på grund av att ä, vi ville inte orsaka en för stor utspädning. För att det finns ju en kostnad med garanter, så har vi säkrad emission till 40 Men vi, ä, vi håller tummarna nu att ä, vi kan ro hem den här emissionen utan vidare problem. All right. Men det är, inga, mm. eh, det är inga tveksamheter kring att pengarna kommer att komma in? Jag, jag har fullt förtroende i potentialen och som största aktieägare i bolaget så trycker vi hårt ner på gaspedalen. Mm. Du är största aktieägare i bolaget. Ja. Och bakgrunden är, ja, bolags, vad är bolagets bakgrund? Ja, jag grundade bolaget. Jag hade jobbat med ett projekt i USA med ett annat bolag. Det, det var det RP101-projektet. Och, eh, jag såg potentialen eh, att köra här vidare i Europa. Eh, och eh, Med några grundare så bestämde vi för att då etablera ett nytt, of, of, ofta bolag här i Sverige som kunde då, eh, ta det här torrögonprojektet som hade genomgått två fas 2-prövningar två i USA. Som, de hade ju investerat eh, säkert 50 miljoner kronor eh, för att komma till den punkten där vi då tog över projektet och, um, och det var ju en kupp, en, en, en tycker jag, för, för, för oss. så Vi då hittade en, en, en plattform, en drug delivery-plattform, Intel-EL, som kunde var, bli en bas, att uh, utöka vår portfölj av produkter, öka värdet i det och attrahera andra partners. Så, um, det har varit en, en jättespännande resa. Jag är väldigt tacksam för alla de, så, våra aktieägare som har ju, uh, hjälpt oss under den här resan. Och nu äntligen kommer vi fram med första projektet till marknaden. Är du, är du entreprenör, ingenjör, läkare eller vad, vad är <laughs> <bakom>? <laughs> Jag är ingenjör, alltså kemiingenjör i grund och botten, och har en MBA inom finans, både från USA. Så jag har jobbat... Uh, Både inom kemibranschen och i Life Science i USA. Jag bodde där i 31 år. Och sen har jag jobbat på Wall Street på Investment Bank. Så att Jag kan båda sidor av, av Atlanten för att hjälpa ta det här till. Och båda sidor av finansmarknaden kan man säga. Ja. Ja, ja, också. Ja, men du, om vi tittar nu på era kandidater mm. som heter RP501 och RP101. Och då antecknar jag lite här medan du pratar. Och då, om jag förstår det hela rätt så är RP501 en medicinteknisk produkt, mm. det vill säga inte ett läkemedel. Mm. Vad innebär det rent eh, för eh, alltså progressionen framåt? Mm. Och, eh, det är ju helt andra eh, krav på mm. medicinteknik än vad det gäller på läkemedel, eh, ja, med, med fasstudier och så vidare som mm. man har där. Mm. Det, det kommer alltså gå fortare, tolkar jag det som, med 501. Mm. Är det rätt uppfattat? Ja, ja. det är ju rätt. Alltså. Läkemedel, det är, ju, det är, ju, det är ju ämnen som då regleras av EMA, alltså där man då, ett läkemedel är någonting som påverkar en grundliggande biologisk mekanism. Och där finns det väldigt stränga krav på hur man utvecklar, ska visa säkerhet och effekt, så man går igenom, som den tidigare mm. presentatören beskrev, man gör prekliniskt pre arbete, och går igenom tre faser av kliniska prövningar. och De resultaten då äh, används för att äh, söka äh, tillstånd. Och Det är ju en jättelång process. Det kan vara... De äh, säger från att, att identifiera ett läkemedel, ett ämne, och få godkännande kan ta tolv år. Ja. Men nu pratar vi om 501, alltså, som är en medicinteknisk produkt. Ja. Där det är det mycket lättare. Alltså, det är inte så stränga krav äh, fr fr från en kliniskt perspektiv. Man behöver ju visa att den är säker. Men vi kör till exempel nu en klinisk prövning som är lite enklare. Den har inte samma tuffa krav som ett läkemedel. Vi behöver bara visa säkerhet och tolerabilitet samt effekt, men inte på samma sätt. Det, då undrar ju lekmannen här, mm. skillnaden mellan 501 och 101, det ena är medicinteknik och det andra är ett läkemedel, mm. men det är ögondroppar. Mm. Båda två. Ja. Vad är egentligen skillnaden? Nej, men skillnaden är eh, hur de, eh, om de påverkar en grundliggande biologisk mekanism. Vi tillför eh, polymerer och vatten till framsidan av ögat som då stabiliserar tårfilmen. Det är ju en mekanisk effekt. Läkemedel då, eh, har en aktiv substans som då penetrerar cellerna och, då, och, och har någon slags påverkan i den biologiska eh, miljön i, i kroppen egentligen. Och det, är vi, vi har, det är där vi de här. Det är där vi har 1.01 där ni tillför den här biologiska... Östrogen. Äh, den, östrogen vi, men, okay. vi tillför östrogen som de går penetrerar in i cellen och då triggar igång, sparkar igång eh, produktion av olika ämnen för tårfilmen. Och vi, det finns bevis att det finns östrogenreceptorer i de här kritiska celler och vävnader som producerar komponenter av tårfilmen. Men med 501, den med medicintekniska, vi, det är en skyddande eh, hinna som då sätter, ligger kvar på ögat, stabiliserar tårfilmen och ligger kvar och är, kan hjälpa de flesta som drabbas av torra Eh, då, om vi går till 5.01 fort, fortsatt, mm. så sa du då att ni surfar på en utveckling som har skett ja. eh, på andra områden. Mm. Eh, och Det låter som att ja, men ni gör en kombination av olika tekniker här. Eh, då undrar jag, vad, är det den kompetensen ni tillför här? Eller är det, vad, vad är ert eget egentligen? Ja, i detta? Ja, absolut. Det är formuleringen som är spännande, för att de eh, polymerer som används Um, har aldrig använts i, uh, i det här syftet. Um, den formuleringen består av, av uh, några polymerer och vatten som beter sig som vatten i rumstemperatur. Men tidigare har man inte förstått vilken kombination, vilka polymerer, kan hjälpa att ge den här egenskapen att den beter sig som vatten i rumstemperatur, men när den kommer i kontakt med framsidan av ögat Värmen i ögat gör en om, omvandlar då den här gelen så att den blir stel och, sen, och, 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 och mjuk, samtidigt att den hjälper med, med, med behandlingen. Så det är, det är de specifika polymer som är, som är skillnaden här, som gör vår, vår produkt unik. Och det är ingen annan som har kommit på den här, den här kombinationen. Alright. All right. Mm. Eh, ögondroppar har ju tillverkats länge. Då undrar man ju, mm. ja, men, okay, ni kom på det här, men det har tydligen ingen annan gjort tidigare. Eh, ah. Ja. Ah, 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 ah. <laughs> eh, all right. Eh, ni håller på med kliniska tester nu av 501 ja. i Österrike. Precis, Uh, hur går det? Har ni alla uh, ja, patienter rekryterade och så vidare? Uh, vi, det, det går bra. Det går enligt plan just nu. Vi har våra utmaningar också. Vi, uh, som du frågade din, din andra, den andra presentatören här, vad det är för, för, för problem som kan uppstå och så vidare. Jag tror i vårt fall så har vi redan visat att den här produkten har visat effekt i, i framförallt kvinnor egentligen. Så vi har minimerat uh, risken totalt. Jag tror att det är Eh, när det gäller riskerna för det här programmet, det är om vi kan eh, rekrytera fullt, alltså i, i Österrike där Covid-restriktioner fakt faktiskt eh, eh, ligger kvar egentligen. Så att, eh, det handlar om att bara ligga på och, och rekrytera under den miljön just nu, Det presset från staten och så vidare. Mm. Hur ligger det till med potentiell konkurrens? Det, nu säger du att det här är en unik produkt, mm. men eh, det kan ju finnas eh, Resursstarka aktörer som håller på med ungefär samma sak som ni. Absolut. Jag tror att vi, vi har en väldigt smart plan. Vi, vi är inte för ambitiösa, alltså att sjösätta program som vi inte klarar av. Vi tror i första läget behöver vi visa effekt och, och samtidigt eh, i en kommersiell program att själva affärsmodellen funkar. Um, och då väljer vi ut en eller två länder i Europa som vi kan göra en pilotlansering titta på olika distributionskanaler, utvärdera beteendet, köpbeteende bland, bland eh, konsumenter och använda det som eh, ett, ett underlag för vårt beslut, eget beslut att antingen att fortsätta vidare men lansera i en större utsträckning i Europa eller att eh, parallellt leta efter andra aktörer, partner som har infrastruktur i länder där de har en stor försprång som vi kan ta nytta av. Och då parallellt då, gå in i ett samarbete. Så att Parallellt så kan vi jobba på vårt eget produkt i vissa marknader och andra surfa på fördelar och infrastruktur av andra marknadsorganisationer i andra länder. Okej. Vi har en tittarfråga här också. Mm. Ehm, har det finns ehm, ehm, Ja, men... Ehm. Jag måste läsa och se vad jag ska välja här nu, för vi har ont om tid. Mm. Ehm, ja, men hur ser ni på att bli uppköpta? Det frågar jag det andra bolaget också. Det är ja. en variant. Ja, det är lite eh, spännande. Det. Just nu så, om det var igår, så köpte Mylan Laboratories ett amerikanskt bolag, Oyster Point Pharma, som har ju en torröganprodukt som är en nasal produkt som då stimulerar produktion av tårfil. Men den har ju sina problem också, så jag tror att det visar att Mylan som är ett jättebolag, har nu tyckt om ögonområdet, identifierat Oystra Pharma, gjort den här dealen. Jag tycker det bara är spännande för oss. Mm. Mm. Vad är ni för en slags aktie? Är ni en uppköpskandidat eller är ni någonting som lägre sig? <laughs> <laughs> Absolut, vi är det i det här läget, men vi, vi har ett tålamod och ska försöka bygga mer värde i bolaget just nu. Och givet att ni inte blir uppköpta, hur länge räcker pengarna från den här nyemissionen? Den här emissionen, om den blir tecknad till fullt, ska räcka fram till Q1 2024. Men vi har en teckningsoption som också träder kraft i, i mars. Så vi hoppas nu att den första företrädesemissionen blir fulltecknad och att eh, de som har köpt de här unilrätterna exercisar också i, i februari. Och givet att utvecklingen går som ni har tänkt er, är det kassaflöde som gäller sen, eller? Det är, det. det är ett spännande och roligt skede egentligen att, att tänka att nu, nu kommer pengarna in äh, från våra produkter och vi behöver vi kan tacka för allt stöd vi har haft från våra aktieägare för den, de stöd, den här tunga lyften som de har gjort för oss. Äh, men det är ett, ett fantastiskt läge att vara nära positiva cashflow där på, på intäktssidan. Med det tackar jag dig Martin. Tack snälla Tack, Tack. Tack. Yes, det var det. Och